Nu Inredia Talks här i monter B01:11 Inredia. En utvecklingsplattform för möbelinredning i Sverige i Västra Götaland, Tibro. Nu ska ni få träffa en organisation som representeras av en man som också är vd för något som heter Material Connection. Och ni som inte känner till Material Connection kommer få lära er mer om detta nu. Och det är också så att de finns representerade runt om i världen, bland annat i Shanghai, Köln, Milano, New York och några andra ställen. Och den enda skandinaviska placeringen är i Skövde, och det ska vi få reda på lite mer om idag. Jag heter Magnus Thompson och han som ska prata om Material Connection heter Anders Breitholt. Så med stor varm applåd, han kommer här. Välkommen fram. Ta en mikrofon, slå dig ner. Material Connection för nybörjare, vad är det för någonting? Ja, det är faktiskt en jättebra fråga. Material Connection är det första materialbiblioteket som startade på 90-talet. Och som egentligen handlar om att koppla ihop leverantörer med designarkitekter. Vad gör Material Connection i Skövde? Ja, vi gör massa grejer. Framförallt så jobbar vi med att närma oss universiteten. Vi träffar väldigt mycket, så jag träffar mycket forskare. Mycket storbolag, småbolag. Jag träffar olika personer hela tiden faktiskt. Material Connection jobbar i princip med alla Fortune 500-bolag, alltså NASA, Nike, Samsung och så vidare. Och många av de stora OEM-erna i Sverige också. Så att, och vi rör oss liksom i produktutvecklingsvärld, så det blir såklart väldigt hemligt, tyvärr. Vilket innebär också att vi kan inte riktigt berätta vad vi gör, men vi finns ganska mycket överallt. Om man är ett företag, tillverkande företag, som har tagit fram en produkt som man tycker är lite häftig. Hur kan man då nyttja Material Connection? Jag skulle säga så här, framförallt ska du, vad heter det, i det tidigare faser också, det beror helt på vem som frågar. Om du är, säg att du har något speciellt, häftigt material, så är det faktiskt gratis att komma med Material Connection om man är, om man har något spännande. För det, du kan liksom inte köpa dig in i Material Connection som leverantör. Och det är en jury i New York som väljer ut vilka material som kommer med eller tillverkningstekniker. Däremot så är det så att om du då ska utveckla någonting, till exempel en möbel eller en bil eller en barnstol eller whatever, så jobbar Material Connection väldigt mycket med den processen. Och det kan alltså vara dels att få teamen att funka, men det kan också vara att se till att produkterna verkligen blir mer miljövänliga eller mer kostnadseffektiva eller vad du vill uppnå.